Och nu är det dags att avslöja kvällens första pristagare. Då handlar det om kategorin Årets berättare. Och här är de nominerade. Det började med någon slags vanmakt över lidande som jag kunde se, framförallt på Sergels torg, varje dag, som jag kände att jag inte kunde läsa om eller höra om någonstans. Jag bestämde mig för att det där pågående vardagsdöden och vardagslidandet av narkotika i olika former, att jag skulle bara ge mig ner i det där, ut i de platserna, ut i landet och ner på Sergels torg och berätta vad jag såg. Det jag började intressera mig för när jag fick kontakt med henne, det var att jag fick reda på att hon och en annan tjej hade kunnat prostituera sig på ett vårdhem där det ska finnas personal dygnet runt. Jag undrade naturligtvis hur det kunde vara möjligt. Och också hur det kom sig att den här gärningsmannen, våldtäktsmannen, som våldtog henne väldigt grovt, aldrig åkte fast. Ja, jag tycker ju att den viktigaste konsekvensen har varit att det har lett till en ganska omfattande debatt om framförallt psykiatrin och hur den fungerar och bemötandet inom psykiatrin. Jag har aldrig varit med om någon liknande reaktioner. Vi har fått mestadels positiva reaktioner. Jag trodde att det skulle väcka de här främlingsfientliga krafterna som finns på internet. Men jag har fått överväldigande många positiva mejl. Det verkade som att människorna i Sverige bara väntade på en förklaring om de här människorna. Själva genombrottet skulle jag vilja säga kom vid när vi fick deras tiggarnas tillåtelse att besöka byn Malvinat i Rumänien. Och det var också så att när vi kom dit, då insåg vi till fullo hur otroligt fattiga de här människorna var. Vi ska presentera motiveringarna för årets nominerade. Jag heter Susanne Hobom och jag är frilansjournalist. Och nu måste jag ta på mina glas. Nominerad är Randi Mossige-Norheim, P1 Dokumentär, Sveriges Radio, för serien Narkotikalandet. Med motiveringen: den helvetiska vardagen i narkotikamissbruket Sverige, skildrad med stor respekt, episk bredd och ett absolut gehör för form och ton. Jag heter Stefan Eklund och är chefredaktör på Borås Tidning. Nominerad är Daniel Velasco, P1 Dokumentär, Sveriges Radio, för Den fastspända flickan. Och motiveringen lyder: en upprörande och välavvägd berättelse om en utsatt flicka vars öde blottar ett grovmaskigt trygghetsnät inom psykiatrin. Jag heter Ann Lagerkrans och jobbar på Sveriges Radio. Nominerade är Josefin Hökeberg och Roger Turesson, Dagens Nyheter, Tiggarna i Stockholm, med motiveringen för att de berättar vilka livsöden som kan dölja sig bakom en tiggande hand. Och då får jag be Jonas Bonnier komma upp för att tillsammans med jurygruppens ordförande Ann Lagerkrans avslöja vinnaren. Vinnare av årets berättare är Josefin Hökeberg och Robert Gullberg.
Ni kommer få många fler tillfällen att fotografera senare. Stort grattis! Kom lite närmare. Berätta, hur känns det? Helt otroligt. Det var, ja, vilken grej. Jag satt bara för ett par dagar sedan och lyssnade på Daniels och Randis dokumentär en gång till. Och jag tänkte att det är ingen idé att hålla på med något tacktal. Vad säger du? Det känns fantastiskt. Speciellt med allt arbete som vi har lagt ner och med tanke med de människorna som vi har skildrat. Med tanke på deras öde. Mm. Och jag kan säga samma sak där. Jag har hållit på och tjatat på min chef om att de måste lyssna på de här radiodokumentärerna. Vilken han har gjort. Men för att jag tycker att de är så himla bra. Men ni har alltså, ja. Ni har alltså skildrat människor som tigger i Stockholm. Vad har ni gjort för att få deras förtroende så att ni kan berätta deras historia? Ja, vi har lagt ner väldigt mycket tid. Det har varit just den ingången att få deras förtroende har varit tidskrävande. Och det är vi väldigt tacksamma att vi har fått. Mm. För det var helt avgörande. För att jag märkte till exempel som fotograf att bild ville de inte hamna på. Och det kanske delvis hänger ihop med att de har blivit dåligt behandlade av media i det landet de kommer ifrån. Men också att de kommer från en tidigare öststatsdiktatur där man inte vill hamna i ett register. Eller, ja, man vet inte vad bilden ska användas till. Nej. Kom fram, jag blir orolig att ni ska ramla av scenen annars. Det tar slut där. Vad säger du? Hur har ni tänkt då när ni ska berätta deras historia? Vad har ni undvikit? Vad har ni plockat fram? Alltså, bara som svar på din förra fråga, det jag tänkte på när man skulle liksom skapa förtroende för de här människorna, för de vill inte tala med oss överhuvudtaget i början, det var ju att behandla dem som vilken person som helst, som till exempel de ganska unga kvinnorna, att man pratade som att jag pratade med en kompis. Man pratade om andra saker än hur känns det att sitta på gatan och tigga, så att de känner sig som person vem som helst. Och jag tror att det var det som var avgörande för att jag och Roger skapade det här förtroendet efter ett tag. För de fattade att vi inte är offer, även fast de på ett sätt är det, men i våra ögon i alla fall. Hur lång tid tog det då att skapa det förtroendet? Ja, alltså det är svårt att säga, men det tog ju i varje fall några veckor, en månad innan vi kom in liksom, så att de sa mer än bara det klassiska som hade varit i nyheter. Men sen, det krävdes ju ett arbete som var dygnet runt. Alltså. Mm. Och på helger och på kvällar. För man måste visa att man själv engagerar sig för att de ska berätta något mer. Om jag tar min förra frågan då. För ni har alltså vunnit årets berättare. Och kan ni då förklara hur har ni gjort när ni berättar deras historia? Vad är det ni har som sagt valt bort, plockat fram? Hur har ni tänkt när den här berättelsen ska berättas? Vi kan svara båda. Men jag har faktiskt inte tänkt på att välja bort eller plocka fram. Utan den här historien har ändrat. Den är hela tiden. Vi gick in i det för att tänka, okej, antingen så är det maffia eller något kriminellt. Eller så är det inte det. Vi får se vart det leder. Och historien tog olika. Ena sekunden trodde vi det, andra sekunden trodde vi inte. Så att i slutändan så berättade vi helt enkelt bara det vi såg. Och inte utelämnat någonting. Roger, vad betyder bilden, vad betyder texten för att vi ska komma de här människorna nära? Nej, men jag tror att det var ett otroligt viktigt samspel. Vi jobbar ju lite sådär, väldigt mycket jobbar vi ihop, men vi jobbar ju också var för sig. Och i vissa lägen så var ju texten, fakta väldigt viktigt. Men till exempel när vi kom till den här byn Malvin, att man verkligen såg hur otroligt fattigt det var, så tror jag att bilden spelade en stor roll. Sen följde vi också, vi använde kameran till att liksom dokumentera en hel arbetsdag för en tiggare, för att verkligen visa hur mycket pengar de tjänar. För det var också en sån där myt att det kunde vara allt från 100 kronor till 5000. Mm. Och det här, när ni nu idag då ser tiggare i Stockholm, vad gör ni då? Den klassiska frågan. Ja. Ger ni pengar eller ger ni inte pengar? Har jag pengar på mig, vilket jag sällan har tyvärr, så ger jag pengar. Men jag stannar alltid och pratar med dem. Ofta är det någon jag känner
Men annars kan jag alltid stanna och prata lite. Många pratar italienska eller spanska, jag pratar italienska. Man kan göra sig förstådd, även de som inte pratar om. Och varför ger du pengar om du har pengar? För att jag vet i vilken misär de här människorna bor i. Och det spelar liksom ingen roll om de har, som en kvinna som vi intervjuade, hade ju en farbror som hon var tvungen att ge 20% av sin inkomst till. I den stora kontexten spelar inte det någon roll. För att vi har varit i de här byarna, vi har sett en otrolig misär och diskriminering som de utsätts för i Rumänien då var vi. Men det finns ju i Bulgarien också. Mm. Roger, tror du att ni har ändrat stockholmarnas syn och inställning till tiggarna i Stockholm? Jag hoppas att vi har gett dem ett mänskligare ansikte. För jag tror att väldigt många till en början, eftersom man hade den här kopplingen att det kan vara kriminellt, så blev det också ett avståndstagande liksom, gentemot de här människorna som sitter där. Och jag har träffat många tiggare som till exempel säger att även om inte folk ger pengar så uppskattar de att de tittar på dem och inte låtsas som att de inte finns. Jag måste också bara kort få fråga er. Vad har ni fått för reaktioner från rumänskt håll? Ja, inte så positiva reaktioner kan man säga. Nu ska jag försöka komma ihåg. Jag har försökt tala med ambassadören i Sverige från Rumänien som inte har velat ta emot mig. Jag får tala med en tredje sekreterare som inte vill kommentera detta. Sen har man sagt att romer är faktiskt inte rumäner, så att det här ligger inte på vårt bord. Man har påpekat att det ger en negativ publicitet för Rumänien att då kalla dessa romer för rumäner. Och det har även varit rumänska intresseföreningar. Nu vet inte jag hur förankrad den är och vilka som är med i den. Men de har ju demonstrerat utanför DN för att visa hur dåligt det är för Rumänien att vi påstår att de här romerna är rumäner. Fastän de har ju rumänska ID-kort och är rumänska medborgare. Nu är ni vinnare. Vad gör ni med pengarna? Ja, vi har lite planer, men vi har inte riktigt bestämt det. Men vi kanske kommer använda en del till en organisation som vi hittat som jobbar för romer i Rumänien. Stort grattis! Ni får som sagt fler chanser sen.